Hello there, Statistic Lovers. Nu tänker jag visa hur man utför en analysis of covariance, alltså en kovariansanalys, en ANCOVA som det ofta förkortas, med SPSS. Och vad har man den här ANCOVAn till? Jo, det är så att säga en vanlig variansanalys. Man tittar på effekten av en eller flera oberoende kategorivariabler på en kontinuerlig beroende variabel. Men i det här fallet så lägger man till ett kontinuerligt kovariat. Varför gör man det? Jo, för man vill kontrollera för effekten av kovariatet på den beroende variabeln. Så man tittar på effekten av de oberoende kategorivariablerna på den beroende när man kontrollerar för effekten av kovariatet. Och jag tänkte jag visar ett enkelt exempel. Jag tänkte vi kollar på effekten av de här personernas kön på deras prestationsbaserade självkänsla år 3. Vi börjar med den enkla analysen. Det blir alltså en envägs ANOVA. Så vi kör den. Jag går in på Analyze. Men jag gör inte den här Compare Means. Utan man kan göra en envägs ANOVA även härifrån. General Linear Model, Univariate. Så vi går in där. Och då ska vi alltså titta på effekten av kön. Det blir vår fixed factor. Effekten av kön på prestationsbaserad självkänsla år 3 under utbildningen. Vi kollar på den. Och så kan vi välja lite godis här. Vi går in på options. Så. Och så ska vi som vanligt titta på effektstorleken. Eller vi ber den att plocka fram effektstorleken i alla fall. Och så ber vi att plocka fram descriptive statistics också. Så kan vi titta på, om vi hittar en effekt så kan vi se åt vilket håll den går. Så klickar vi på continue. Okej, post hoc test behöver vi ju inte köra eftersom det är bara två kategorier. Så finns det en skillnad så är det rätt uppenbart var den finns. Så vi kör den här. Klickar på okej. Får vi fram vår output. Okej. De kvinnliga studenternas genomsnittliga prestationsbaserade självkänsla år 3, 3,65. Och för männen 3,51. Ingen jättestor skillnad. Men vi ser här i alla fall att den effekten, den skillnaden mellan könen, den är signifikant. Eller där ser vi det. Vi har ett p-värde på 0,02 och vi har 4 promilles förklarad varians. Ingen jätteeffekt alltså, men den är ändå signifikant. Vi har alltså en signifikant skillnad här. Kvinnorna, de kvinnliga studenterna, har signifikant högre prestationsbaserad självkänsla år 3 under utbildningen jämfört med de manliga studenterna. Men om vi då gör så här, det här var alltså en vanlig envägs ANOVA. Och vi gör en till. Vi gör en till. Så vi går in på Analyze. Och så går vi in på General Linear Model. Och så går vi in på Univariate. Så, då kollar vi. Ja, men okej, det fanns en könsskillnad, signifikant könsskillnad år 3, 2 då. Året innan. Så vi kollar effekten av kön på den prestationsbaserade självkänslan år 2. Vi kör den. Okej. Då ser vi att det finns en, även här har kvinnorna högre prestationsbaserade självkänsla. De har 3,66 och männen har 3,56. Den är inte riktigt signifikant här. Vi har ett p-värde på 0,09. Inte riktigt signifikant. Men den går ändå åt samma håll som år 3. Även här har kvinnorna en högre prestationsbaserad självkänsla än vad männen har. Men då kan vi ställa oss denna fråga. Vi kan ställa oss följande fråga. Den där könsskillnaden som fanns år 3. Är det något specifikt? Är det något en specifik skillnad som finns år 3? Eller är det så att den skillnaden beror på att det generellt sett finns en skillnad mellan kvinnorna och männen? Eller åtminstone, beror den här skillnaden på att det fanns en skillnad redan året innan? Eller är det någonting i den här skillnaden? Kan den här skillnaden som finns år 3 så att säga förklaras fullständigt av skillnaden som fanns
fanns året innan. Självklart kan inte förklaras fullständigt av detta, men frågan som uppkommer i alla fall, om vi kontrollerar för skillnaden som fanns redan år två, är det fortfarande så att kvinnorna har högre prestationsbaserad självkänsla år tre jämfört med de manliga studenterna. Kontrollerat för hur det ser ut år två kommer vi att se en skillnad då år tre. Så där har vi en fråga som vi kan analysera med hjälp av kovariansanalys med ANKOVA. Vi tittar alltså effekten av kön på den prestationsbaserade självkänslan år tre samtidigt som vi kontrollerar för den prestationsbaserade självkänslan år två. Så värdena för år två blir vårt kovariat. Och då gör vi så här, vi går in på Analyze. Och vi går in på General Linear Model och på Univariate. Så, där går vi in. Och då ska vi alltså titta på effekten av kön på den prestationsbaserade självkänslan. Inte år två, utan år tre. Samma analys som vi gjorde den första analysen. Men då ska vi titta på den effekten kontrollerat för hur det ser ut år två. Så då kör vi in den prestationsbaserade självkänslan för år två. Kör vi in den i den rutan där. Kovariat. Då kommer vi få effekten av kön på värdena år 3 kontrollerat för värdena som de ser ut år 2. Då kör vi den här. Vi klickar på OK. Så. OK. Då ser vi så här. Vi ser så här. Den prestationsbaserade självkänslan år 2 har en signifikant effekt på den prestationsbaserade självkänslan år 3. Det indikerar att det finns en stark korrelation mellan dessa två. En hyfsat stark korrelation mellan dessa två. Skulle vi titta på korrelationen mellan dessa skulle vi se att den är positiv. Folk som ligger högt år 2 tenderar också att ligga högt år 3. Folk som ligger lågt år två tenderar också att ligga relativt lågt år tre. Och det är väl inget orimligt att det ser ut på det sättet. Att människor har så att säga sin personliga nivå som de ligger. Sen kan det variera lite hit och dit. Men folk ligger så att säga generellt sett. Vissa ligger högre och vissa ligger lägre. Så nivåerna år två förklarar. Hur man ligger till i den prestationsbaserade självkänslan år två förklarar 25% av variansen i den prestationsbaserade självkänslan år tre. Men om vi då kontrollerar för den effekten, vi kontrollerar för effekten av värden från år två till år tre och tittar kontrollerat för den effekten har kön någon effekt. Då ser ni att effekten av kön är inte längre signifikant. Så kontrollerat för hur det ser ut år två så har kön inte längre någon signifikant effekt på den prestationsbaserade självkänslan år tre. Då har vi alltså kört en ANKOVA på det. Okej, det var allt för denna körning av ANKOVA, kovariansanalys. Ni har varit en helt underbar publik.